Färjestad, långfredagen, alltid bra tävlingar där. Och det är det lika som nu. Vi börjar med Natural Mind som har varit ifrån ett tag och haft en fin period sista månaden med bra träning, ser fin ut i jobben. Framspår 1600 öppnar normalt väldigt snabbt, barfota kan han gå också runt om, så att han bör väl absolut vara med i segerstriden. Det är väl på V4 kanske, jag vet inte vilken spelform det är, men klart intressant i alla fall. Sen har vi årsdebut för Queen Belina. Oj, den är en sån man har längtat efter. Har inte vässat på någonting, har fått spår 7 bakom bilen. Väldigt bra hästar emot. Decision Maker och Gucciadoros hästar, de kommer nog få ganska offensiva upplägg. Jag försöker flippa ner i banan och köra till slut. Så jag ställer inga krav på Belina så här i årsdebuten med tanke på att vi inte har vässat på någonting. Men hon har haft en fin vinter, så att 3-4 skulle jag vara jättenöjd. Sen har vi 9-point-winner som var avslutat. Skulle han behaga att trampa iväg felfritt där? Han har varit lite tjafsig med mun och spricken och rycker med huvud och sig, så att han är inte helt säker på fötterna. Men form har han för att han ska kunna vara med i striden i ett sånt där lopp. Om du tittar i lopparkivet så var han riktigt fin efter galopp senast. Men felfri, då får ni nog, kan det vara en luring. Han blir säkert inte alls mycket spelat heller, så att... Håll koll på den och ja, så där på långfredagen. Ha en trevlig påsk så länge.